Alice Bakunke, hur ser du på de senaste dygnens turbulens i Miljöpartiet? Jag ser att vi behöver leva upp till det förtroendet vi har. Vi sitter i många styren runt om i väldigt, väldigt många kommuner. Och jag har talat med många av mina partikamrater runt om i landet. Och vi är alla beredda nu att visa att vi är något att lita på och att vi är värda det förtroendet vi fick i det senaste valet. Och hur kan ni bäst visa det, menar du? Ja, genom att göra politik. Och vad innebär det? Ja, det innebär att vi måste visa att man kan lita på oss, att vi är bra, att vi står för det vi vill. I morse var ex-språkröret Birger Schlaug med i morgonsoffa och kritiserade partiet hårt. Han menade bland annat att Miljöpartiet har blivit toppstyrt och att språkrören inte har skött turbulensen särskilt väl. Hur ser du på hans kritik? Jag har inte läst och jag har inte hört vad han har sagt. Men jag är helt övertygad om att de allra flesta miljöpartister runt om i hela landet vill arbeta för att leva upp till det förtroendet vi har fått och det vi har. Du har tidigare sagt att som statsråd är det olämpligt att befinna sig i sammanhang där extremister befinner sig. Har du själv någon gång befunnit dig i sådana sammanhang? Som statsråd i Sveriges regering då har vi ju ansvar för regeringen. Sen har vi ju olika ansvar beroende på vilka ministerposter man har. Jag är ju bland annat ansvarig för trosamfunden. Det betyder att jag träffar väldigt många människor från olika religioner som företräder de organisationerna. Jag är också ansvarig för politiken för det civila samhället. Det innebär att jag träffar väldigt många olika organisationer. Så självklart så finns det alltid en risk för att man har varit i något sammanhang eller på något stort möte eller något... någon situation där det kan ha funnits någon människa som bär på extrema åsikter. Men jag är alltid väldigt noga med att när jag representerar regeringen eller mitt parti och de offentliga sammanhang som jag bjuder in till är en del av, då är det just det jag talar om. Jag talar om vår syn på demokrati, jag talar om arbetet mot våldsbejakande extremism och det är det som är själva nyckeln. Jag har aldrig befunnit mig i något privat sammanhang eller något som kan uppfattas som ett sådant sammanhang med några extremister. En del av den här turbulensen har handlat om att en miljöpartistisk företrädare vägrade ta en kvinnlig reporter i hand. Har du drabbats av liknande saker? Ja, väldigt, väldigt sällan. Några få gånger genom livet. Och vad har du gjort då? Nej, jag gör som jag alltid gör när jag träffar och hälsar på människor. Jag slänger fram näven. Och vad har hänt då? Nej, men det har ju blivit någon så här olustig situation, framförallt för den människa som kanske då inte vill ta mig i hand. Men det är mitt sätt att hälsa på. För mig är det självklart att om man företräder Miljöpartiet, då behandlar vi kvinnor och män lika. Men ska man kunna strunta i att ta i hand och hälsa på ett annat sätt? Ja, kan inte strunta i att behandla kvinnor och män på likvärdigt sätt. Absolut inte. Det är ett tveklöst nej på det. Och vad är det allra viktigaste som du ser det som ni som parti idag kan lära er av den här turbulensen som har varit? Men vi måste lära oss att vi måste ta ansvar i alla led och vara tydliga. Har ni varit för otydliga? Jag tror att man alltid kan bli än bättre på att vara tydlig och kommunicera ännu bättre. Har ni några krismöten inplanerade till följd av de senaste dygnen? Inget som ligger i pipeline just nu. Däremot är jag som minister och som miljöpartist i ständig kontakt med medlemmar runt om i hela landet för att svara på frågor och vara tillgänglig, precis som jag är för er i media. Tack ska du ha. Tack.